Regierung. Zunächst hat die Verfasserin der Anfrage, Frau Malmström, das Wort für 2,5 Minuten, bitte. Fru ordförande, herr ordförande, lite i skymundan av de dramatiska händelserna i Mellanöstern så finns det i Havanna en skäggig diktator som har jäckat världen i decennier. Han styr över ett land där mänskliga rättigheter kränks, där folket lever i stor fattigdom och där oliktänkande fängslas och trakasseras. Efter Kina är Kuba världens största fängelse för journalister. Under våren 2003 svepte en våg av förtryck över ön. Ledande personer i demokratirörelsen arresterades och efter farsartade rättegångar dömdes 75 stycken av dem till långa fängelsestraff. Förra året arresterades en stor grupp ungdomar i preventivt syfte ifall de skulle kunna tänkas ställa till med bråk. Så stor är rädslan på ön. Och när Europaparlamentet strax innan jul tilldelade sitt Sacharovpris till Damas de Blanco, hustrurna och döttrarna till de fängslade dissidenterna, så fick representanter för rörelsen inte lämna ön för att resa till Bryssel eller Strasbourg. Kuba är en otäck diktatur och ovannämnda fakta är väl kända. Under det år som gått har situationen förändrats. För de politiska fångarna är läget mycket allvarligt. Min vän Hector Palacios, som dömdes till 25-årigt fängelsestraff, är mycket sjuk. Läkarna fruktar för hans liv. Han får inte hjälp för sitt höga blodtryck och sina hjärtkomplikationer. Också Adolfo Sainz, för nämna ett annat exempel, journalist, dömd till 15 år, är i dåligt skick och har förlorat 20 kilo sedan han fängslades. Utanför fängelset trakasseras också oliktänkande, till exempel Sacharovpristagaren Osvaldo Paya och den blinde människorättsaktivisten Juan Carlos González Levia, som sitter i husarrest sedan april 2004. Det är naturligtvis helt oacceptabelt att människor fortfarande hålls fängslade på Kuba på grund av sina åsikter. Och det är lika oacceptabelt att de här fångarna inte får den hjälp de behöver när de befinner sig i ett uselt hälsotillstånd. När ministerrådet för ett år sedan beslöt sig för att ändra på den common position man haft i många år och istället börjat samtala med regimen, trodde man sig se någon slags öppning och möjligheter på Kuba. En majoritet i denna kammare kritiserade den politiken och ett år efteråt måste man konstatera att den har inte haft någon effekt. Det var ett felaktigt beslut och det bör omprövas. Så vad ämnar rådet göra nu för att stötta dissidenterna på Kuba? Hur ska vi kunna stödja demokratirörelsen och det kubanska folket på ett bra sätt? Vi måste öka trycket på Castro och samtidigt hitta ett strategiskt sätt att identifiera de positiva demokratikrafter som finns. Varför är det så svårt att stödja demokratikrafterna på Kuba när det går på Vitryssland? Det finns fortfarande en slags Castro-romantik som är pinsam. Jag skulle väldigt gärna vilja få svar från rådet på de här frågorna. Tack så mycket, fru talman.